Marie Mandelmans hälsa stoppar inspelningarna, tvingad till operation. I år kommer det ingen ny säsong av Mandelmans gård i TV4. Anledningen bakom är att Marie Mandelman genomgått en större operation. I podcasten Nyfiken på talar hon ut om den tuffa hälsokampen. Marie Mandelman, 60 år, Gustav Mandelman, 59, har sedan 2017 underhållit TV4-tittarna i programmet Mandelmans gård. I programmet får vi följa parets liv på gården som ligger i Österlen i Skåne. År 2024 kommer det dock ingen ny säsong av programmet, då Marie Mandelman under förra året genomgick en större operation. Jag är så tacksam att vi fick ett friår och så otroligt glad att vi får komma tillbaka, sa Marie till Ystads Allehanda. Marie Mandelman om tuffa hälsokampen. Det är när Marie Mandelman gästar det 200:e avsnittet av Kristin Kaspersens, 54, podcast Nyfiken på som hon talar ut om tiden efter operationen. Kristin frågar hur det har varit att träna upp muskulaturen igen och Marie svarar att det har varit tufft. Det var så jobbigt. Jag fick massa komplikationer som gjorde att jag inte kunde komma igång, och jag skulle hålla mig still. Jag kände att jag liksom inte mådde bra. Avsnittet spelades in tidigare under våren och Marie berättar att hon då börjat komma igång att träna igen, att kroppen börjar bli stark och att ljuset är här och sommaren på väg. Allting har gått bra och hon är återhämtad. Då kommer Mandelmans gård tillbaka. För den som längtar efter mer från Mandelmans gård finns det glädjande besked. En ny säsong kommer till våren 2025. Vi är jätteglada över att kunna berätta att tittarna återigen kommer att få följa livet hos Marie och Gustav Mandelman på Djupadal under 2025. Vi ser fram emot att berätta lite mer längre fram, säger Caroline Norrby, exekutiv producent, till TV4 Nyheterna. Inspelningen pågår under våren 2024 och på Kristin Kaspersens fråga om hur det känns att vara tillbaka svarar Marie att det känns som en ny start. Vi börjar sätta oss ner med redaktionen och blickar tillbaka. Varför gör vi det här programmet? Vad vill vi förmedla? Det är nyttigt och bra att ta friår ibland. Det är jättebra att tänka efter på vad man vill, säger hon i podcasten.